Först och främst så tänker jag börja med en enkel foundation. Och som ni ser så använder jag mig utav en beauty blender. Från Anastasia, Beverly Hills. Och jag har den ljusaste tonen. Och så kommer jag då fortsätta blanda ut. Där då. Utav den. Från Kaja. Och bara för att jag vill få fram en kontor så kommer jag faktiskt först lägga det som är streck där. Bara för att det ska underlätta för oss. Jag vet vad ni tänker, det ser inte bra ut. Och jag kommer blanda ut det sen så småningom. Ända längst in mot ögonen och så bara drar jag ner under ögat. Så blir det en sammanhängande effekt. För ögonen, då tänker jag använda mig ut av Conspiracy Palette. Neråt. Som ni ser, det blir, man följer kindbenen bara för att få in ett djup i ansiktet och så man drar ner. Det kommer bli sammanhängande. Och så sagt, ni tänker ju att ett spöke ska inte ha så mörka toner, men då har vi ju det att jag ska ju återgå till de ljusa tonerna efteråt och applicera på ansiktet. Och då kommer det ju bli att de här mörka kontrasterna kommer sticka upp ur det ljusa och då kommer det se mer läskigare ut. Så jag vet att jag är lite mörkare här nu och det här är ju inte särskilt spöklikt. Men det har ju grejen till en bra grund och det är det vi vill få fram.
hon nu ser ut så här.